Summan av två tal är lika med 8. Och vi ska bestämma de här två talen så att deras produkt multiplicerat med deras differens blir så stor som möjligt. Alltså, om vi har två tal, x och y, så ska de här talen ha summan lika med 8. Så alltså x plus y är lika med 8. Och vi vill alltså att deras differens, som är x minus y, multiplicerat med deras produkt, som är x multiplicerat med y, ska vara så stor som möjligt. Och eftersom vi vet att deras summa är lika med 8, och här så har vi två okända, så för att ta reda på vad de kan ha för värde så vill vi att det bara ska vara en okänd, så att vi har någonting att jobba med. Så då kan vi skriva om x plus y är lika med 8, subtrahera x från båda leden och får då att y är lika med 8 minus x. Så om vi sätter in 8 minus x istället för y i den här funktionen, så får vi x minus y som är lika med 8 minus x, multiplicerat med x gånger y som är 8 minus x. Om vi ska förenkla det här så får vi x minus 8 minus minus x som då blir plus x. Så då får vi 2x minus 8 multiplicerat med x gånger 8 som är lika med 8x minus x i kvadrat. X multiplicerat med x lika med x i kvadrat. Och om vi multiplicerar med parenteserna med varandra så får vi 8x multiplicerat med, eller 2x multiplicerat med 8x, får vi 16x minus 2x i kubik minus 64x plus 8x i kvadrat. Och då vill vi skriva om det så att vi har termen med högst exponent först. Och vi kan även förenkla lite. Det här ska också vara 16x i kvadrat. Så då får vi minus 2x i kubik plus 16x i kvadrat plus 8x i kvadrat är lika med 24x i kvadrat minus 64x. Så då har vi alltså en tredje grads ekvation. Och om vi vill veta när den här ekvationen har stort värde som möjligt, så är det när den här ekvationen har en maximipunkt. Och för att ta reda på den så vill vi ta reda på nollstället för funktionens derivata. Så alltså deriverar vi den här funktionen och får då minus 2x i kubik, derivera det, är lika med minus 6x i kvadrat. Plus derivatan för 24x i kvadrat är lika med 48x. Minus 64x, om man derivatan minus 64. Och då vill vi alltså att det här uttrycket, att derivatan ska vara lika med 0, för att få fram nollställe. Och då är det bara att lösa den här ekvationen, och jag tänker göra det genom att använda mig av PQ-formeln. Och då vill vi ha x i kvadrat för sig själv, så dividerar alla termer med minus 6. Och får då
x i kvadrat och plus 48 x dividerat med minus 6 blir minus 8. Och minus 64 dividerat med 6 blir plus 64 genom 6. Och eftersom det går inte att dela jämnt, 64 går inte att dela jämnt med 6, men båda har 2 som faktor, så vi kan förkorta bort 2 och får då 64 genom 2 som är 32 dividerat med 6 genom 2 som är 3. Så det här ska alltså vara lika med 0. Och då kan vi använda PQ-formeln och får då att x är lika med minus minus 8 genom 2, alltså minus p genom 2, plus minus roten ur 8 genom 2 i kvadrat minus 32 genom 3. Så x är lika med minus minus 8 genom 2 är lika med 4. Plus minus roten ur, alltså 4 i kvadrat, 16. Minus 32 genom 3. Och då för att dra bort 32 genom 3 från 16 så vill vi att de ska ha samma nämnare. Så om vi förlänger 16 med 3 så får vi att x är lika med 4 plus minus roten ur 16 förlängt med 3 är 48 genom 3. Minus 32 genom 3. Och då har vi att x är lika med 4 plus minus roten ur 48 minus 32 är lika med 16 genom 3. Och roten ur 16 genom 3 är ungefär lika med 2,3. Så vi får alltså rötterna x är ungefär lika med 4 plus 2,3, vilket är lika med 6,3. Och x2 är ungefär lika med 4 minus 2,3, vilket är 1,7. Så det här är alltså de två rötterna. Som vi ser så är x1 plus x2 lika med 8. 6,3 plus 1,7 är lika med 8. Vilket betyder att om x är lika med 6,3 så kommer y vara lika med 1,7. Och om x är lika med 1,7 så kommer y vara lika med 6,3. Alltså har vi att för att x och y ska uppfylla likheten att x plus y är lika med 8. Och samtidigt att x minus y multiplicerat med x multiplicerat med y ska ha ett så högt värde som möjligt, så ska x och y vara lika med 6,3 och 1,7. Så till exempel x är lika med 6,3 och y är lika med 1,7. Eller tvärtom.